Välkomna till Aktiespararna och Stora aktiedagen här i Stockholm idag den 14 mars 2023. Mitt namn är Peter Malmström. Och jag kommer att vara moderator och leda den frågestund som följer efter Johan Sandströms presentation av Hedera Group. Det kommer också att ges tillfälle för er som är åhörare att ställa er fråga till Johan här och hur ni gör det kommer att framgå på skärmen framför er. Jag kommer att se till att Johan och jag diskuterar frågan ni ställer och se till att ni får ett svar på den. Välkommen Johan. Ordet är ditt och golvet är ditt. Varsågod. Tack så mycket. Hej. Johan Sandström heter jag. Jag är vd för Hedera Group. Eh, Hedera Group grundades 2015 eh, genom ett omvänt förvärv. Vi eh, hette Kilimanjaro Gold tidigare. 2016 noterades vi på eh, Nasdaq First North. Vi är verksamma inom personlig assistans och inom vårdbemanning. Det är de två inriktningarna vi har. Och vi har vuxit ganska kraftigt sedan starten. Vi har genomfört tio förvärv. Vi har kontor i dagsläget i Falun, Uppsala, Stockholm Göteborg, Varberg, Helsingborg och på Öland. Och vi är numera ungefär 1250 anställda, och det är inklusive då... Vi har ju en hel del assistenter inom vår assistansverksamhet. Ungefär 60 tjänstemän som är fördelade på de här kontoren. Omsättningen 2022 landar på 453 miljoner. Vi är verksamma genom de här tre verksamhetsinriktningarna. Hedera doktor. där har vi varumärkena Hedera Medical, Hedera Lilab och Hedera Läkarresurs. Vi har vårt erbjudande till sköterskor, hyrsköterskor som heter Hedera Nurse och vi har Hedera Assistans, då, där vi har fyra varumärken som heter Libra Assistans, Assistanspoolen, Hemassistans och Livsanda assistans. Sen noteringen är vi väldigt glada att vi, kan, eh, vi har levererat 24 av 28 kvartal positiva. Eh, redan från start var det positivt. Vi hade en liten dipp där 2019, 2020. Några kvartal vi lärde oss mycket av. 2019 förvärvade vi vårt första assistansbolag och byggde om man säger, den koncern som, som vi ser idag. Då. Innan var det bara vårdbemanning. Eh, kombinationen assistans-bemanning ger en ökad riskspridning, men det ger också en, en möjlighet att växa inom två tillväxtmarknader och växeldra. Eh, vi tror på de lokala varumärkena. Eh, det är flera aktörer som förvärvar, likt vi, som, som kanske då Eh, inkorporerar de här små bolagen. Man, heter, eh, man har ett varumärke eh, oavsett var man finns. Vi tror mycket på det här att vi ska komma in som en stabil aktör men fortsatt ska kunderna känna att det här är samma bolag eh, man har samma personal, man har samma arbetssätt. Det vi gör, det är ju bakåt och vi hämtar hem alltså effektiviseringar genom att eh, Arbeta tillsammans ekonomi, eh, kvalitet, system. Det är där vi hämtar hem liksom, effektivitetsvinsterna. Då. Men mot kunden ska det vara precis samma. Vi är en rikstäckande aktör inom vårdbemanning. Eh, vi är störst faktiskt, i marknaden på gynekologi. Vi är stora på radiologi. Vi är också stora inom andra inriktningar. Vårdbemanning kan man ju bedriva ifrån till exempel Stockholm över hela landet. Eh, om man tittar på assistans så behöver man vara lokala. Man behöver ha kontor, man behöver möta sina kunder ute eh, där de finns. Då. Så därför så har vi också ett, ett mål att bli rikstäckande inom assistans. Eh, och därav förvärvar vi också strategiskt då, eh, på olika platser i, i landet. Eh, erfarna medarbetare. Vi är väldigt glada att vi har väldigt höga eh, värden både på konsultundersökningar eh, assistansundersökningar, kundundersökningar och medarbetarundersökningar. Om man då bryter ner det här och tittar på våra affärsinriktningar så alltså, är vårdbemanning ungefär 9 miljarder. är omsättningen totalt eh, i Sverige. Eh, vi är anslutna till och kompetensföretagarna. Det är inte alla aktörer, men det innebär att vi kan säkerställa då ett kollektivavtal, att alla får pension, även ifall de är konsulter. Eh, om man tittar då, eh, på personlig assistans så är den marknaden betydligt större. 24 miljarder, 200, eller 792 assistansanordnare. Assistans är ju så att där är både privata anordnare och kommunerna som levererar assistans. Och man behöver ju tillstånd från IVO. Det har ju varit en del skriverier om det eh, sista tiden. Vårdbemanning, som jag sa, då, 9 miljarder, ungefär 100 eh, leverantörer. Det är en, en segmenterad marknad. Ett tjugotal större leverantörer som återfinns i samtliga eh, upphandlingar. egentligen. Eh, kunderna är ju våra 21 regioner, de gamla landstingen 290 kommuner och en mängd privata eh, vårdgivare. Så att marknaden är väldigt stor. Eh, de här 21 regionerna eh, kommer att göra en gemensam upphandling under 2023. Man blickar mot Norge, där man har gjort en övergripande nationell upphandling eh, som heter HINAS. Där man kommer göra samma sak i Sverige just för att få mer ordning på bemanningen inom vården. Då. Vårdbemanning är ju en tillväxtmarknad. Det har ju vuxit fantastiskt under de sista åren. Om man tittar här på, på kostnaderna för vårdbemanning från SKRs sida då, 7,9 miljarder 2022. Fortsatt är det faktiskt bara 4,5 procent av den totala personalkostnaden, alltså vårdens totala personalkostnader. Den har ju vuxit 3,6 miljarder sedan 2015. 1,9 miljarder har den gått upp bara under 2022. Det beror ju naturligtvis på att vården har utmaningar. De lyckas inte behålla sin egen personal i, i den utsträckning som de vill. Man lyckas kanske inte rekrytera. Men det är också självklart pandemieffekter. Att man har haft en hel del sjuka, en del som, som inte har kunnat arbeta på grund av pandemin. Så att Vårdbemanning har ju gått väldigt bra under 2022, upp då med 25 procent. Främst har bemanning och sköterskor ökat. Då. I sin nya prognos, eh, fram till 2029 behövs då 400 läkare, 800 sjuksköterskor, 600 undersköterskor om ingenting annat ändras. Och det är klart att några kommer att sluta också. Så att det här är ju en rejäl utmaning för, för vården framåt. Under samma period så går det 1800 sjuksköterskor och 650 läkare i pension. Och vi har också utmaningen med att vi har en, en befolkning som blir allt äldre eh, där 50 procent kommer att vara över 80 år eh, jämfört med i dagsläget. Och det, det ställer ju högre krav på, på vården och där behövs eh, bemanningsbolagen. Vårdskulden är också någonting som, som har funnits men som har blivit mer aktuellt under pandemin. Och det innebär ju att man har ju en vårdgaranti där man ska få... Alla patienter ska inom 90 dagar få hjälp sin första kontakt in i specialistvården. Efter 90 dagar ska man få sin, sin operation eller vilken åtgärd man ska göra. Då. Det här har man inte lyckats hålla, utan det här har ju ökat på. Här är vi också en, en, en viktig del, vi som arbetar med vårdbemanning för att få ner vårdskulden, för att komma ikapp. Så i dagsläget så är det, då, som det står, 676 000 patienter som väntar på första kontakt. Och 170 000 väntar på en operation eller en första. Eh, eller sin operation eller åtgärd. Då. Vårdbemanningen stannar utan konsulter. Patienter riskerar att dö. Framför allt stort behov av läkare och sjuksköterskor i glesbygd. Eh, vi har en utmaning att, att få, få, få läkare och sjuksköterskor att arbeta i norra Norrland, till exempel. Vi har också en utmaning med nyutexade läkare, där fler och fler vill specialisera sig eh, som hjärtläkare eller lungläkare. Det är färre som vill arbeta som allmänläkare och det är ju faktiskt första instans in på våra vårdcentraler. Det är de vi ska möta som ska triagera eh, patienten vidare. Då. Så att det är en rejäl utmaning. Vi har ett nyckeltal här i mitten. Eh, anställda läkare tar emot ungefär 3 till patienter per dag. De har ju en hel del admin. Man kanske forskar. Tar man in bemanningskonsult, 12 patienter per dag. Det blir en helt annan effektivitet. Jag säger inte att man inte ska ha fasta läkare. Man ska naturligtvis ha kombinationen. Varför väljer då läkare och sjuksköterskor att bli bemanningskonsulter? Jo, men man värdesätter en bättre arbetsmiljö. Man vill ha en omväxling, flexibilitet och man vill kunna planera sin egen tid. Och naturligtvis ersättningsnivån. Tittar man på personlig assistans så ser den marknaden väldigt annorlunda ut mot bemanningen. 24 miljarder, 792 assistansanordnare, som jag var inne på. Större aktörer, ni känner till dem, Humana, Team Olivia Frösunda. Det sker en konsolidering i den här branschen. Alltså Större köper mindre bolag. Eh, ofta är det så att man kanske startar ett bolag genom att man, man eh, hjälper en, en anhörig med assistans och så är det fler som ansluter. Rätt som så har man ett bolag. Man känner att det här var inte riktigt tanken att driva ett bolag utan jag är duktig på eh, att bedriva assistans. Och så säljer man det här till till en större aktör. Då. Så att en, en konsolidering i, i marknaden ser vi. då. Men det är en väldigt reglerad marknad. Det är ju så att det finns inte samma mängd aktörer som inom vårdbemanning och man växer på ett annat sätt. Man växer mycket genom kvalitet, att man levererar en bättre assistans än... Många andra då. Man kan växa genom upphandling. Kommunerna lägger ut eh, sin assistans på privata aktörer eh, som, som, som en möjlighet. Och naturligtvis genom förvärv. Då. Bara några nyckeltal kring personlig assistans. Eh, det är ju assistansersättningen som vi talar om. Det är 324,50. 13 500 i Sverige som, som är assistansberättigade. 5 000 av dem går genom kommuner, resterande privata bolag. 132 timmar i genomsnitt. 400 första förstagångsbeviljanden. Det är alltså nya kunder på marknaden inom assistans. Då. Eh, och det är väldigt, väldigt viktigt eftersom det är en reglerad marknad med de här IVO-tillstånden. Man måste ha full koll på beslutade timmar löpande. Det måste rapporteras in till Försäkringskassan. Man måste också vara väldigt noggrann med förändringar i, eh, hos kunden. Då, om man förändrar boende, eller om man är på sjukhus eller vad det kan vara. Då. Så att det, det är en väldig kontroll kring eh, vad vi levererar och hur vi gör det. Om man tittar i Hedea grupp, 2022 ökade vår nettoomsättning 83,8 procent mot 2021. Rörelseresultatet ökade vi med 11,8 miljoner. Vi hade en, en organisk tillväxt på 27 procent under 2022. Och koncernens rullande 12-månadersomsättning eh, uppgick då till 478,3 och där hade vi ett ebitda-resultat på nästan 24 miljoner. Tillväxt i samtliga verksamhetsområden. känns fantastiskt. Vi genomförde ett förvärv, Libra Assistans en verksamhetsöverlåtelse i Klara eh, Doktor. Och vi hade också en, en, ett aktieöverlåtelseavtal med Hemassistans i Varberg som vi nu tillträdde också 1 mars i år. Koncernledningen har stärkts. Eh, vi blir en, en tydligare koncernledning. HR-chef. Vi har byggt ett affärsområde på assistans. Vi håller på att bygga ett affärsområde på bemanning också. Och Mangold hade i sin senaste analys av oss en riktkurs på 12 kronor vi ligger på strax över åtta i Vi har tillväxt och mål omsätta en miljard 2023, 2024. På den miljarden vill vi leverera 8 i rörelsemarginal. Vi, vi, vi har ett mål om organisk tillväxt fortsatt i samtliga områden. Genomföra minst ett förvärv varje år. Det kommer vara förvärv främst inom personlig assistans. för Vi bygger den här rikstäckande organisationen. Då. Eh, bibehålla starka lokala varumärken, rikstäckande båda eh, affärsinriktningar låg riskexponering och naturligtvis så har vi ett mål att bygga kassa och dela ut, alltså göra en aktieutdelning. Det är naturligtvis ett viktigt mål för oss. Varför ska man då investera i deras grupp? För det ska man ju göra naturligtvis. Eh, jo, men aktieägare som vill vara del av en tillväxtresa i en samhällsviktig sektor där man får jobba med, eller vara med på en resa inom vård och omsorg. Eh, verksamhet på två dynamiska marknader. Vi har de här tillväxtpotentialen inom båda. Marknaderna är stora, vi är relativt små än så länge. Vårdbemanning, personlig assistans är tjänster som alltid efterfrågas. Vi är relativt konjunkturoberoende. Det, det krävs mycket för att, att, att vi ska bli påverkade av, omvärlds, av omvärlden, helt enkelt. För det här är tjänster som måste fungera både i hög och låg konjunktur. En koncern som kan påvisa positiv utveckling över tid. Bygga kassa, aktieutdelning, och sen tycker jag och många med mig naturligtvis, att det finns en, en stor potential i, i, i dagens eh, värdering av bolaget. Kursen. Stort tack! Tack för det Johan! Spännande! Intressant! Ja. Eh, ett ämne som eh, många säkert har uppfattningar om och som eh, för många också berör på olika sätt. Det, om man tittar lite grann på eh, er organiska tillväxt så har den mm. varit eh, imponerande. Mm. Eh, plus 40 procent om mm. jag är helt rätt ute i Q4. Ja, Stämmer bra. Ja. Eh, och som vi alla vet så är eh, det svåra är ju inte kanske att komma till toppen utan det är ju att stanna kvar och ligga kvar där. Mm. Och då infinner sig frågan eh, hur uthållig är en sån här eh, tillväxt som ni har visat upp? Eh, Ja. Har du någon kommentar kring det? Ja, alltså vi, vi är uthålliga. Vi ser ju att vi får fler och fler kunder som vänder sig till oss just för att vi står för någonting annat. Vi står för de här lokala bolagen. Vi har kvar den här känslan av det personliga om man tittar på assistansdelen. Så Där ser vi ett stort inflöde av kunder. Och det är en del i den här organiska tillväxten. Likadant inom vårdbemanning, att vi, vi, vi tar fler och fler uppdrag genom att vi, vi, vi har samma personal på plats och vi, vi verkar liksom över tid. Där. Så att det, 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 är, det ser väldigt bra ut mm. och därmed tror jag att vi kan behålla den organiska tillväxten vid sidan av de förvärven vi faktiskt kommer att göra. Mm. Mm. Okej. Okay. När man då tittar på er så funderar man, finns det fler runt omkring och vad kan de göra? Det finns en konkurrent eller en medtävlare beroende på hur man vill definiera det och kalla det. Mm. Jag tänker på Dedicare mm. till exempel. Mm. Hur skiljer sig ni från, från dem så att vi som eh, lär känna er och kanske följer er får en klar bild av att det är ni och mm. det är dem och ja. däri ligger skillnaden? Dedicare är ju marknadsledande inom eh, vårdbemanning i, i Norden skulle jag vilja säga. Då. Men de arbetar med vårdbemanning och med rekrytering. De har ingen assistansverksamhet så att vi konkurrerar på vårdbemanningssidan. Absolut. Sen är de nordiska i dagsläget. Vi arbetar svenskt då, eh, så att jag skulle vilja säga att ja, det är en av våra konkurrenter i en bransch. Då, men vi, vi konkurrerar ju också inom assistanssidan. Ja. Så vi är väldigt olika som bolag. Okay. Mm. Du, vi har fått en fråga från någon åhörare och den lyder Hur ser möjligheterna ut att anställa rätt kompetens mm. när ni, ja, av det ni söker? Är det utmanande eller är det Går det bra, eller hur ser du på det? Det beror på vilken kompetens. Till, till kontoren så, så, så har vi relativt enkelt att anställa kompetenser som vi nu har, kan, kan visa ett, ett bra track record och så. Eh, sen är det alltid en utmaning att hitta rätt assistenter och så. Alltså vi, vi arbetar ju i, i, i en bransch där man tittar eh, assistans, där. Där det är väldigt viktigt att det är rätt. Mm, mm. Att, att man fungerar med sin kund och så. Va? Så att det är klart att det finns utmaningar där. Där arbetar vi löpande med eh, rekryteringar helt enkelt. Så mm. att, eh, men, men ja, mm. jag tycker det fungerar bra. Det var en siffra som slog mig. Mm. Kan du vända tillbaka till den lite grann? Mm. Eh, tre till fem eh, besök tas emot av mm. en Mm. fast anställd ja. om jag får uttrycka ja. det så. Ja. Medan en, en läkare som är, är, kommer från er kunde ta emot upp till 12. Ja. Eh, och för en, en ja. utomstående mm. så, så är det väldigt stora skillnader. Ja. Mm. Eh, men jag antar att det finns en, en förklaring till det. Kan, kan du utveckla det lite grann så att vi förstår att där i ligger skillnaden och mm. att de är inte dåliga och de är bra eller vice Absolut. versa. Det måste finnas lite mer till det. Jag förstår det. Jo, nej, men Det är ju så att det är klart en anställd läkare har en, en hel del andra åtaganden kring administration och, och interna möten och så vidare. Så naturligt så blir det ju när man kommer in som bemanningsläkare, då har man ju inte den typen av eh, arbetsuppgifter. Okay. Och så. Eh, däremot kan man ju tycka, eh, ja, ska man lägga så mycket tid på? Är det inte patienterna som är fokus för våra läkare och sjuksköterskor? Eh, och det är det ju för bemanningspersonalen. Det är att träffa patienter. Okay. Eh, men därav skillnaden. Det, okay. Jag tror aldrig man kan nå upp som anställd läkare i den nivån. Nej, nej. Nej. Men nej. Det, är, det är tacksamt att du förklarar skillnaden så att man har det klart för sig ja. när man lämnar en ja. här eh, trevlig presentation som vi ger här. Det är Ytterligare en fråga från publiken det är vad är de största riskerna för er och bolaget framåt? Om man får tala i de termerna eller utmaningar kanske ja. man ska säga. Ja. Nej men vi, vi är ju primärt... Eh, vår verksamhet är ju skattefinansierad genom vårdbemanning och eh, assistansen. Så det är klart att politiska beslut är ju en utmaning. Mm. Eh, vi måste följa dem, vi måste vara ute och verka för att eh, Ja, hävda vår bransch helt, eller vårt, vårt utrymme i de här två branscherna. Då. Det, det finns naturligtvis diskussioner kring att vi ska minska bemanningen inom vården. Och det är, det är naturligtvis en risk för oss. Jag berättade om det här nationella avtalet som, som man nu diskuterar och införa 2023, där alla Regionerna gör ett gemensamt. Det är naturligtvis ett sätt att kanske då försöka minska eh, bemanningen. Okay. Ja. Du, ni har förvärvat i Varberg hemassistans. Ja. Det var väl här i, ja, relativt nyligen? Ja. Mm. första i tredje. Ja. Eh, Tittar ni på fler förvärv? Eh, om, om så, Är, är det, det geografin som styr där ni tittar eller är det några andra parametrar som är eh, avgörande i, i den eh, processen? Absolut. Eh, dels är det geografin, för vi vill ju bygga den här rikstäckande organisationen mm. där vi då finns. Nu finns vi ju eh, egentligen Skåne eh, upp till eh, ja, Falun. Mm. Vi vill bredda och vi vill komma lite högre upp i landet. Då, så så det tittar vi. Men, men sen är det naturligtvis också att eh, vi utvärderar bolag löpande. Mm. Det är väldigt viktigt att det är rätt bolag, man har en stark värdegrund att man står för rätt saker och att vi har ägarna kvar i bolaget när vi har förvärvat. Det är väldigt viktigt för oss för att skapa, alltså ha kvar den här känslan lokalt på mm. ja. plats. Okay. Du, ni har högre marginal när det gäller bemanning än assistans, trots att assistans är väsentligt jag ska säga, större. Mm. Vad är din bedömning? Kommer det att jämnas ut eller kommer skillnaden alltid under överskådlig tid att, att finnas där? Eller? hur ser du på det? Det är en jättebra fråga. Det är klart att jag tror den kommer jämna ut sig. Eh, vi kommer att eh, skapa en, en starkare marginal inom assistans eh, i och med att vi, vi arbetar med de här effektiviseringsvinsterna eh, bakåt. När vi förvärvar bolag, då har man ju eget system. Det kanske inte är de systemen vi har. Nej. Då ska de systemen då sägas upp. Lokaler kanske ska slås ihop och mm. sova. Eh, så. Att, det är ett arbete vi gör vid varje förvärv. Vi försöker få ihop det här bakåt, så att jag är helt övertygad om att marginalen kommer stärkas inom assistansen. Okay. Ja. En kort svar från din sida. Vilka tre saker vill du att åhörarna här och åhörarna framför skärmarna ute i landet tar med sig efter att ha lyssnat till din presentation? Tre saker. Ja. Ja. Eller fyra. Ja. Men äh, inte 10-15, ja. utan ja. korta. Nej, nej, men, nej, men jag, jag tror att man ska titta på Hedea Group just för vi står för någonting annat än många andra bolag. Det är en samhällsviktig sektor. Man får vara med och investera i någonting som, som känns i hjärtat. Så man, vi hjälper människor. Eh, sen är det ju ett tillväxtbolag. Alltså vi, vi, har, vi har påvisat över åren en, en fantastisk utveckling. Vi kommer fortsätta med det, så att det, det, vill jag, det vill jag skicka med. Mm, jättebra. Stort tack för att du kom hit. Tack för trevliga svar på frågorna. Tack Och så mycket. Lycka till. Tackar.